Rör ihop sig. Första matchen då i den här. Men nu det ska avgöras om placeringar. Vi har Luger mot Hammarby först. Det här är då matchen om sjunde platsen. Det är en boll som går precis, minst vad jag tyckte först. 10 meter, men inte. Frispark istället då, Hammarby. Till Kjell-Lanigan. Där är Owen Collins ut till det med Jerry Godot. Så hela vägen mitt mellan stolparna. Matchen första försök. 5 poäng till Hammarby. Kommer direkt in i första halvlek här efter en halv minut spel. Där är då Owen Collins med målspark. Sitter mitt mellan stolparna, så totalt då 7-0 ledning för Hammarby direkt här. Hammarby som inför den här matchen haft 4 förluster. Men tidigare idag som played semifinalen mot Göteborg förlorade man 24-10. Det är bland annat den här gårdagen en tung förlust i ledningen mot Stockholm Exalt med 29-0. Här är Alohan som spurtar för ett försök för Lugi. Och lyckas också när Mattias Mutrigo då inte lyckas få tag igenom. Så snabb reducering från Lugis sida. Det är också Alle Lohman som ska ta den här målsparken. Mittbära stolparna. Så, lika på 7 efter drygt 2 minuter spel här på bollspelaren. 15 Fredrik Maier som ställer upp för att ta en ny avspark här. Det är lite härligt tempo i den här matchen inledningsvis. Ska ut och vara lite trötta ben under förmiddagen här. Det har varit lite böljande spel, men i sidleds framförallt inte så mycket fram och tillbaks. Där, Lanigan hittar en liten lucka. Maier lyckas med den där snygga öppna handflatan mot vänsterbenet. Sidwick får ut den här. Westlunds bak, tillbaks till Sidwick. Som släpper ut den där på högerkant. Lämna! Hammarby som fortsätter trycka på här. Kan det bli någonting? En liten spark. Om man får passa sig lite grann. Blir det en liten... Försöker dyka efter den där. Blir det ett försök till slut? Eller blir det en klunga? Blir det en klunga och en liten sparkspurt där som Julan hade god sikt på om man befann sig en bit bort. Ja, vi eftersom att sparken går rätt in. Kick 22. Det är Lohman som kommer ta hand om den. Som gjorde både försöket och tidigare sparken till serien där. 7-7. Luger försvaret på alla står emot Hammarby här. Och Kärrholm som inte riktigt lyckades med den där. Sidwick är det som får lite yta med sina långa kliv. Och så dyker han in för 5 nya poäng inkasserat till Hammarby. Upp till 12-7. Mm.
Collins med målspark. Klockren mitt emellan. Så dubbelt upp här igen då för Hammarby. 14-7. Vi ska se om Lugi lyckas på med en serie sådär fort igen. Han kommer hålla sig till halvtidsvilan. Det är någon halv minut kvar tills dess. Då sparkar jag från Kjellberg igen. Det är Loma som har en gång till. Upp till det där. Nilsson. Kärrholm hittar en liten lucka att ta sig igenom. Värningen med tacklingen. Straff för Hammarby där som inte har möjlighet att kontesta den racken. Lugespelarna vill dyka in i den. Då har vi den här långa pjäsen då, Sidwick-bollen, och ytterligare ett försök till Hammarby. Upp på 19-7. Ah, from the box here. Come on, give us a chance. I am. You win in 19-7, so complain. En viktig träff på den där. Owen Collins. Fortsatt 19-7. Fortsatt vänster kant på sparkarna. Är det Lohmann som tar den? Tag i den här gången. Sidwick med en liten offload. Och då är det Chico då som tappar den i nästa läge. Istället då en klunga. Går vi tillbaka till det föregående. Just då när Lohmann tappar bollen. Efter avspark. Och vi har klunga då för Hammarby istället. Collins till Lärningen som vill rota in i kontakt i mitten av planen. Så är det ganska öppet här på högerkanten. Collins sätter fart. Får ut den där. Fem nya poäng för Hammarby. Troligtvis det här, är det här det sista spelet som händer i den här första halvleken. Så är just nu tydligt för oss att det får kunna ta den där sjunde platsen. Sparken sitter också så upp till 26-7. Signerat från Filippos Tichilis. Så 26-7 har vi efter första halvleken och det har varit mellanåt lite böljande spel, men klart och tydligt så har vi fått ett par försök i den här första halvleken. Blir oftast lite så där i sjumannat. Gärna blir lite böljande spel både fram och tillbaka i sidled istället för snarare framåt respektive bakåt då beroende på försvarsspel. Man fallit just då. Ofta att det blir ett spel på väldigt liten yta istället för att nyttja den fulla bredd som finns, så att man krymper ihop och använder bara cirka 15 meter av det som finns där ute. Strålande sol och fortsatt åtminstone det vi är. Inga not too bad to say, it's the first little runabout for the year. Utan, fortsatt fint väder här. Då fläktar det betydligt mer mot vad det gjorde igår i varje fall. Så förhoppningsvis en lite lättare utmaning för spelarna här. Men om vi tar och tittar lite på hur det kommer se ut här under eftermiddagen, så har vi just nu alltså match om sjunde plats. Sjunde och åttonde plats, så det är ju då Hammarby som är i förarsätet med sin 26 poängs ledning mot Lugis 7. Nästa kommande matchen blir Erikslund mot Göteborg. Och därefter så har vi ju cupslutspelet. Då börjar vi med bronsmatchen, där blir det Spartacus mot Norrköpings Rovklubb Trojan. Och finalen då
Stockholm Exiles mot Enköping. Stockholm Exiles som alltså vann förra året nere i Malmö. 28-0 seger i finalen mot Växjö. Bland annat då Dennis Melander. Hörande i Växjö. Spelar för Stockholm Exiles det här året. Och Alex Melander också, brorsan där. Som spelar med Trojan i år. Dock inte med under den här turneringen. Det är igång i andra halvlek här. Balling Smith, Kärholm tillbaka till mitten. Där är Lohman. Där till sexan som är Emil Nilsson. Lohman som håller undan där. En framåtpassning så får Krunga på strax innanför 22 för anfallande lag i det här fallet Hammarby. Kommer också under den här dagen för att underlätta för er som sitter där hemifrån och inte uppfattar vad det är som händer här på planen, försöka få till intervjuer i samband med att finalen har avslutats, så att vi kommer få lite kommentarer från dagen. Vi vill inte att ni ska missa någonting från matcherna. Det är ett väldigt väldigt tajt spelschema här. Ny klunga då istället för Ljugi. Tiden pausad för vad det ser ut som blodbyte tycker jag Julian Bevan håller upp armarna för. Det är Fredrik Maje som får kliva ut. Kärholm med insättningen. Det börjar röra på sig. Det är Hammarby som faktiskt vinner tillbaka den där klungan. Kan hända någonting väldigt fort här då. Är det Lärningen som får ner den? Nej, det är nian. Owen Collins. Så utökad ledning för Hammarby. 31-7 har vi i detta nu. Och det är väl Colin som också kommer ta sparken, ja visst. Ja, det var tuffa sparkar den här matchen från kanter. Om så tänker jag att är att Luga är för nära. Då när den väl går om, den första satt på höger sidan, den andra på vänster sidan. Inget extra poäng för Owen Collins där. Drygt 4 minuter kvar till den här matchen då. Collins Smith, här är vår Kärholm. Där är det Jason Martin som tappar bollen framåt. Klunga för Hammarby. Måste säga att det ser lite speciellt ut när Kristoffer Sidwick, som vi i andra sammanhang är vana att se i andra ledet, 15 manna, lever in och ska proppa här i sjumanna, framförallt mot en spelare som Ale Lohman som är betydligt kortare än vad Sidwick är. Här har vi straff för Lugi när
Hammarby kollapsar racken. Valloman. Näslund som skickar ut. Så är det lite spel på innan på egen 22. Lite slarvig passning där. Se om Hammarby kan dra nytta av det misstaget. Ola Loma som håller upp där. Gör han mycket, mycket bra. Men det finns yta ute på höger kanten. Filippos Tichilis kommer hela vägen in. Och försök för Hammarby. 36-7. Denar Johan Collins över. Barkan efter stället till tian. Shane Lanigan. Så vinkel. Minuten kvar här samtidigt som Kalling Smith fångar den där avsparken. Ser du nog ändå vill jag konstatera här att det är Hammarby som kommer knipa åt sig den där sjunde platsen. Kärholm. Lugi som lite onödigt spelar sig fast innanför egen 22. Kommer med bakåten framåt. Får ändå straffen med sig där. Möjlighet att kunna börja om. Tappad boll från Kalling Smith. Då väljer att sätta upp den här. Hålls upp av store starke Sidwick. Näslund. Tuff tackling där från Hammarby. Det blir straff för Lugi för efter att Owen Collins trots den fina tacklingen där inte kan ta sig därifrån. Det blir ingen fair contest mellan Lugi och Hammarby om den där bollen. Kärholm. Näslund. Lohman. Väljer att sparka i det där läget. Ja, han snabbare där än Tichilis. Det blir lite kamp av väljer att sparka med den sen en gång till. Ska han lyckas plocka upp den nu och försök snyggt där från Lugi. Det är Alle Lohman. Han har gjort en hel del försök. Han var poängbäst inför den här dagen och nu har han väl uppe på 25 poäng. En reducering för Lugi upp till 12.36. Och det är också han som kommer ta den här målsparken. Som är då så att faktiskt med måtta i Lugi Alle Lohman, en av turneringens bästa poängplockare. Och där har vi slut på den här matchen.